Just nu befinner vi oss i vår alldeles nybyggda fabrik på Rörvägen 12 ute i Jordbro. Tidigare så var vi i slakthusområdet där vi var 7 fastigheter då, som är nöt- och grisstyckning och förädling. Och nu sitter vi här i en helt nybyggd fabrik där vi har nöt- och grisstyckning och förädling i en och samma fabrik. Ja, alltså förädlingen som Gudruns som företag. Vi är ju ett familjeföretag som innefattar både slakt, styckning och förädling. Och Gudrun står ju för det förädlade. Och då tar vi råvaror från nöt och gris och sen så tradar vi färskt kött, både nöt- och griskött i bitvacken, och utav råvarorna som kommer från slakt och styckning så gör vi ju smörgåsmat, kassler, julskinka, kryddkorvar, leverpastej. Ja, allting som har med livsmedel att göra i vår bransch kan man säga. Gudruns är ju ett gammalt anrikt varumärke sedan 1925. Det var faktiskt Gudrun Folmer Hansen. Hon var danska, kom till Sverige och började som operettsångerska här i Stockholm. Men sedermera så började hon tillverka leverpastej i sin lägenhet på Södermalm. Och så tog hon hit det danska smörrebrödet. Och så var charkuteristen Gudruns född. Vi har väl haft Gudruns som varumärke i vårt ägo i ungefär 40 år. Så att, och vi fortsätter ju med att tillverka då svenska kvalitativa charkuteriprodukter under Gudruns som varumärke mot foodservice och detaljhandeln. Ja, nu i det här nybygget så använder vi biomassa, men tidigare så drev vi våra anläggningar med olja. Ja, men när vi stod inför valet med att välja pellets kontra att fortsätta med olja, då var ju beslutet ganska så enkelt för vår organisation. För hela branschen, det drivs av hållbarhet och miljö och man ska tänka på hur vi ska driva våra anläggningar. Och då var pellets ett självklart val för oss. Ångan använder vi till våra kokskåp och till alla våra kokta produkter. Det är väldigt mycket ånga som vi måste sätta till i den här anläggningen. Jag menar att när vi återigen satt i valet av att välja den här typen av pellets för att driva anläggningen, så är det ett mervärde för vårt varumärke helt enkelt. Att vi kan stoltsera med att vi är fossilfria och det kan vi då ladda vårt varumärke med, att vi faktiskt tillverkar alla våra produkter med så lite utsläpp som möjligt. Vi stod inför ett val hur vi skulle drifta våra anläggningar, och det fanns egentligen ingen oro överhuvudtaget när vi skulle välja den här typen av drift. Utan vi kände oss väldigt trygga med att välja pellets. Vi valde ju mellan olika leverantörer. Det är klart att det är en väldigt stor investering, och vi tittade på alla möjliga typer av leverantörer och jämförde. BK-Tech var ju de som var med oss från början till slut och var som en trygg partner i hela valet av pellets. Det är ju en stor investering med hela den här typen av anläggningen. Men man får ju också lite stöd i form av klimatstöd som hjälper till i en sån här stor investering. Så att det är klart att det har varit en tung investering, men vi ser också att vi kommer att räkna hem den på sikt. Våran verksamhet när det kommer till nöt- och grisstyckning och charkuteriförädling, så är ju den väldigt driftkänslig. Alltså, skulle anläggningen stanna så får det stora konsekvenser. När vi skulle starta den här anläggningen, det gjorde vi nu i januari, och den var igång från dag 1. Utan några som helst driftstörningar egentligen. Att vi valde pelletsdriften är någonting som vi absolut inte ångrar. Vi har sett att det funkar egentligen smidigt från dag 1. Så det känns väldigt, väldigt både roligt, tryggt och bra att ha valt det här valet faktiskt.
Andra företag som står inför ett sånt här val nu när allting går upp i pris och det är oljan och det är miljö och det är hållbarhet. Jag skulle nog vilja säga att även fast man tycker att det kanske är väldigt mycket pengar så ska man nagelföra det här ordentligt, för det är en framtidsdrift skulle jag vilja säga för den här typen av anläggningar framför allt.